30 857 kom till Råsunda för att bevittna det sista derbyt mellan Djurgården och AIK. Det blev uppskjutet i cirka en halvtimme då flera tusen inte hann fram i tid på grund av problem med tunnelbanan i Stockholm. Men när väl matchen kom igång så var det Djurgården som skapade den första möjligheten, och det gör man efter 19 minuter spel. Och det är Kasper Hemmelainen som hittar fram till Peter Nyman Mikkelsen som drar till med en placerad bredsida strax utanför Ivan Torina. Slänger som man behöver inte agera, och en bra möjlighet för Djurgården som kom till den här matchen med 16 raka matcher utan förlust, som då ställdes mot ett AIK som var väldigt formstarkt, klara för spel i Europa League bland annat. Mohamed Bangoura fick starta den här matchen, det gjorde även Daniel Majstorovic, och AIK började jobba sig in i den här matchen mer och mer. Här är Martin Mutumba som testar målvakten i Djurgården, Kenneth Höjer. Det där var i den 27:e minuten. Just det, Martin Mutumba hade en fin första halvlek för AIK. Fick ett litet övertag på Petter Gustafsson i Djurgården. Men vi flyttar fram till den andra halvleken, och här är det egentligen bara AIK som tar över matchen. Och man gör det tidigt i den 49:e minuten. Så är det en fin passning fram till Kwame Kadikari, och han gör inga misstag. 1-0 till AIK efter 49 minuter spel. Det är hans fjärde mål den här säsongen. Mycket fint förarbete också av Martin Lorentzon som tar sig förbi Nyman Mikkelsen. Placerar den här bollen. Nej, kanske Djurgårdens försvaret borde ha haft lite bättre koll på AIK-anfallaren som på de fem senaste matcherna har gjort 4 mål. Så formen den är väldigt uppåtgående för Kwame Kadikari. Och AIK fortsatte att trumma på, och framförallt Kadikari var inne i ett riktigt fint stim i den här perioden. Tar sig in i straffområdet och testar skott. Kenneth Höje räddar, och det där blir till en resultatlös hörna för AIK. Men man har det bra på forwardsidan nu. Hade Henok Goitom som man har köpt in i somras på bänken i den här matchen. Och här ser vi räddningen återigen. Vi flyttar fram till den 71:a minuten, och Lalavela Attakura har kommit in och tar hand om hörnan. Bollen ut till Mohamed Bangoura, tar emot den, och så får han drömträff i det här läget. Tillbaka i AIK, lån ifrån Celtic där han haft det väldigt tungt, Mohamed Bangoura. Men tillbaka på Råsunda, då hittar han formen och han hittar nätet igen. Kenneth Höje chanslös i den här situationen. Vi ser också att Erton Feysulao kliver fram men viker undan. Här borde han kunna stå upp betydligt bättre och ha en möjlighet att blockera det där skottet. Men det förtar ju absolut inte Mohamed Banguras fina insats. 2-0 till AIK efter 71 minuter spel. 79:e minuten nu, och Djurgården försökte lite grann få tryck på AIK, men man kommer inte mycket närmare så här. Och när man får den här typen av möjligheter som Peter Nyman Mikkelsen får, då måste man i alla fall få det på mål. Det är James Keane som tar skottet, blockeras, och nicken och långt, långt utanför. 86:e minuten nu, en kontring från AIK, och det är Helge Danielsson som får ett hav att löpa fram på. Ha alternativ både till höger och till vänster, väljer Celso Borges som hur enkelt som helst rullar in 3-0 målet. Ett mycket fint avslut av costaricanen. Det där är hans sjunde mål, och vild glädje givetvis på Norra Stå när man då bärgar den här segern. Och det är ett fint anfall av AIK, Kenneth Höje, som vi ser helt chanslös i den här situationen. Och det var verkligen proppen ur för AIK i den andra halvleken. Djurgården, de pumpade på och försökte in i det sista. Daniel Sjölund, och här är då James Keane som testar skott, och en fantastisk fin räddning av Ivan Torina. Det var inte Djurgårdens kväll, det här var AIK som dominerade i stort sett under 90 minuter. En pigg inledning från Djurgården, men sen var det AIK som vinner rättvist och tar sin största derbyseger på 21 år och klättrar upp till en andra plats i Allsvenskan. Djurgården kvar på en sjunde.